Ja. Börja bygga på banken. Ja. Klart för start, mina damer och herrar. Andra semifinalen. 21.50. Vi vänder blickarna ner mot startplattan. Fem tuffa varv. Ready to race, visar. Där åker vi. Kolla hjärtat. Ja, men kolla picken. Ja, det är slutet. Det är slutet. Det är slutet. Det är slutet.